Ja du Anders. Ja. Nu är det fan med hälften gjort. Nu är hälften gjort, ja. En dag imorgon också. Ja. Ja, det går bra. Det har varit jätteroligt. Haft en bra fight med den här polacken som ja. Det var nog bra att man kom och han fick lite utmaningar tror jag. Det är väldigt tvådelat det här. Man kommer i mål på provet och känner liksom att det här har gått bra. Och så får man reda på att ja, du är 50:e totalt. Då är det lite jobbigt. Men jag har inte tävlat på många år. Jag har kört 3 timmar motorcykel i juli. Så, och det är veckan innan. Så att jag har haft skitkul. Följt planen och det har gått bra. Nej, men det är... Nej, inga besvikelser egentligen. Jag har haft jättekul och fantastiskt stöd från publiken. Och sen en fight då hade jag ju då. Men det var ju sekundfight. Det var ju det sista varvet som jag drog ifrån lite grann här. Kände du igen det här tävlingsrätten? Ja. Vi sa att det inte skulle hållas, men man vill få reda på tiden när man kommer i mål. Och så kommer många fram och säger bra. Så, man känner igen alla vibbar. Det är ryggmärg, det sitter i ryggmärg. Så att det är mycket känslor som går igenom kroppen. Det var roligt. Publiken. Absolut. Första gången i skidbacken, nu var jag högst upp. Då hejade de så att jag glömde av att bromsa på vägen ut. Så jag höll på att sluta med en förskräckelse där. Men det här är natt, de här kramp och sånt här. Kramp? Ja. Nej, men... Så pass vältränad är jag, så att det ska inte vara någon fara med det. Det är timing. Det som går ur det är liksom timing och blicken. Man hinner inte med i reaktionerna. Jag var en kille som behövde tävla väldigt mycket för att vara i bra form. Och då var jag i bra form också, men jag tävlar mycket. Men du, frun där kanske blir att han börjar att köra mer tävlingar. Nej, det tror jag. Nej, det tror jag inte. Det räcker så här nu, tror jag. Ja, jag tror det.